Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det onsdag igen och vi är på väg bort till Mimis och Esters valpar som nu är 6 veckor gamla. Och idag ska Isaks faster med och titta på dem för första gången och 2 andra väninnor eller vänner eller vad man säger. Och Alve. Så vi går väl dit nu och så ser vi om de har blivit något större sen sist. De där selarna, de passar väl inte i alla fall. Alltså jag bara tvivlar på det. Jag tänkte på det innan. För det är ju 2 veckor till. Och, ja, nej, det går inte. Gullig skritta. Oj, du är så duktig, Alve, läcker i sandlådan. Oj, har du ätit lite sand också kan man säga. Vi ser ingenting. Oj, det var sand i mössan. Oj då. Är det några visgubbar? Bra. Så han biter så hårt, förstår du? Han biter så hårt, han är så bitig. Aj, åh till män. Åh till män. Åh, du är god. Oj. Sätt ner dig här igen då. Oj, spring. Här på det hållet, ja. Alltså, du är inte klok hur gulliga de är. Alla de här små valparna. Nu är vi faktiskt på väg ner till då Sannas och Mettes valpar. De blir ju då 4 veckor idag. Det skiljer exakt 2 veckor mellan valparna. Ja, och vi ska ner för att vi ska försöka fota dem lite. Sanna håller på mycket med utställning och föräldrarna då är ju väldigt meriterade inom utställning. Och mycket på pappans sida så är det liksom stora utställningschampions och sådär. Och förhoppningen är ju då att Sanna ska få någon valp ur den här kullen som hon kan tävla mycket utställning med. Så att det är väl det vi vill se lite också. Hur de ser ut lite när de ställer upp sig och så. Och det kan ju vara trevligt och lättare att se om man kan få det på bild. Än att liksom bara kolla lite snabbt ja, i verkligheten. Det går ju så fort och de rör sig så snabbt och det är så mycket som händer liksom, så det kan ju vara bra att få en liten bild. Men det är inte hur enkelt som helst att ta bilder på sådana här små. Så vi får se hur det går. Jag lovar inga stordåd, så brukar jag säga när jag ska ta bilder. Glad amatör inom det också. Nu var det en här som nattade sig. Hej! Hey. Nej, vi var faktiskt precis hos Mimmi och ja, klappa dem lite. Hur går det då? Men jag har inte sett dem, jag skulle gärna vilja se dem. Ja. Sen kan man inte fråga henne om det. Jo, absolut. Åh, oh, titta. Det är såna här tuffingar, va? Breo, breo. Thank you.
Alltså, hur många valpar kan det få plats i en vlogg, känner jag. Men det är lite valpyra just nu. Och glädjande nog så har en av mina allra bästa vänner äntligen fått hem sin valp. Alltså, så. Ni vet kanske Hanna som har varit med ibland när vi åker på tävling och så. Hon är liksom en av de mest hundintresserade personerna jag känner. Men hon har själv inte haft någon egen hund. De har ibland lånat då pojkvännens föräldrars hund. Och nu så har de då letat hund hur länge som helst. Och de har varit hos många olika uppfödare. Och stått på kö här och där. Och sen blev det inte några valpar där. Och den var det... Gick typ inte igenom besiktningen och si och så. Alltså det har varit så mycket, så många olika vänner. Jag tyckte så synd om henne. Och har liksom bara känt för den framtida valpen då. Att den kommer liksom hamna i världens bästa hem. Och nu äntligen har den här lilla killen kommit hem. Winston heter han och vi ska gå och hälsa på honom nu. Så jag tänker att ge honom ett litet paket också. Det blir inte så världssnyggt, men bara så man har någonting med sig, tänker jag. Herregud. Oj. De hämtade honom i tisdags. Och idag är det, vad är det för dag idag? Lördag. Så han är ju typ 8,5 vecka gammal. Nu kör vi. Om vi tur så blir det som Lewis Hamiltons hund. Den är en modell ju. Tjänar mer pengar än en civilingenjör. Så tänk om jag får in lite pengar på den här videon nu så ska jag skicka det. Få in lite ad money. Ja. Får jag inte. Nej men. Oj förlåt. Jag tänker om ni vill ge något råd till liksom någon som letar valp och som har letat jättelänge som ni. Oh. Eller hur känns det liksom? Eller vad är själva? Ut i så fall. Ja, var typ bara tålmodig liksom. Mm. Typ ta inte första bästa utan det kommer liksom finnas en valp även till er sen. Och det är så värt att vänta på att få liksom något som verkligen känns bra både för en själv och för uppfödaren. Åh, oh, gullig! Alltså, det finns ju inget bättre än valpar. Oh, jag kan liksom inte bli mätt på valpar. Herregud. Han sov ju bara nu under hela tiden. Men vi bestämde att vi ska ses på måndag igen. Och att jag kanske kan ta med Lovis. Så kan vi se hur dels då tränar liksom med Lovis lite. Med en ny hund och så. Men också att han får träffa en ny hund. Och jag kan tänka mig att Lovis kommer vara väldigt, väldigt snäll. Om något kanske lite för busig. Men det ser vi på måndag. Så jag tänker faktiskt att nu ska jag iväg på kalas. Och sen är det Isaks mamma fyller imorgon. Det är lite körigt nu. Så vi ses på måndag igen. När jag och Lovis är här. Här igen. Mamma. Ja, kör. Säger du? Mamma. Oj. Nej men. Pissar du? Ja. Mm. Vad är det med dig, Lovis? Oj. Vad du är duktig, gumman. Nej men, jo det här är för någonting. Vad är det för en liten mesproblem? Nej men. Har du när han tryckt ut nosen? Ursäkta mig. Det är min sida. Ja precis. Han vill ha sin sida. Där tar du stopp, gumman. Ja, där tar du stopp ju. Vad?
Du har ingen show, eller? Prata med honom lite närmare. Sitt lite med. Hon vill bara nosa runt. Alltså det här blir jag ju så himla glad av att se också. Mm. Att hon sköter sig så. Och så var han rolig. Nej men gud. Alltså han är så fin han är. Och så nästan lika höga också. Kom igen, Axel, några veckor. Ja, det går att växa så snabbt ju. Du har redan växt sen i förrgår. Jag luktar lite godis, men visa dig med Lovis istället. Det går bra. Oj, vilken fart. Du var så himla duktig, man. Alltså Lovis skötte sig verkligen superbra tycker jag. Valpen var ju, eller Winston då som han heter, var ju superhärlig. Och väldigt leksen när han väl insåg att Lovis inte var något farligt. Det som hände, jag fick nog inte riktigt med det på kameran, men när vi kom hem till Hanna så gick vi först en liten runda så att jag tänkte att Alvin skulle somna i vagnen. Nu gjorde han inte det, men så vi gick en liten runda typ runt deras hus, eller ja, ner på en liten grusväg där. Och sen precis när vi kom tillbaka så mötte vi två hundar och de hundarna började skälla väldigt mycket. Och de hundarna gick dessutom in med sin hus och matte in typ i Hannas trädgård nästan. För de ville undkomma oss, alltså mig och Lovis. För deras hundar skällde på Lovis då. Så för att göra situationen enklare så ville de gå in i Hannas trädgård så att vi kunde passera förbi. Men de visste inte att vi skulle in i Hannas trädgård också. Så det var väldigt kaosartat där. Och då att deras hundar skällde väldigt högt. Så valpen, eller Winston då, han hade legat och sovit när allt detta hände, men han hade vaknat och han hade kissat på sig och han hade blivit så rädd för att de hade skällt så högt. Det hade blivit så kaosartad situation. Och sen hade då de hundarna gått vidare på sin promenad och sen så hade jag och Lovis kommit in. Så det blev liksom så märkligt för honom kan man ju tänka sig, att först så skälls det en massa och det är liksom kaos i trädgården och sen så rätt för det så kommer vi. Så när han såg Lovis först så tyckte han ju nog, eller det verkade i alla fall som att han tyckte att det var lite konstigt och lite läskigt. Så det var därför som vi lät honom vara på insidan då, det inhägnade. Och sen så satt jag med Lovis lite utanför det här staketet, eller inhägnaden. Så att tills allting hade lugnat ner sig liksom, och tills han fått en chans att se vad det var för några, vad vi var för några. Och sen när han hade gjort det, då kom vi in och då busade ni en massa. Jättemycket. Och du var så snäll och duktig. Och det var så fint att se där i början när Lovis liksom gick och undersökte trädgården och Winston gick och undersökte Lovis. Så att hon liksom inte var på honom utan hon lät honom undersöka sitt i lugn och ro och så kunde hon liksom gå och greja med sitt i lugn och ro. Och sen lekte ni. Jättefint. Och hon lät ju honom vinna också flera gånger. Eller det här att man liksom, att han brottar ner henne och så. Alltså, exemplarisk Lovis. Så det känns jättekul. Jag vill bara säga det också att nu när jag har träffat så himla många valpar i den här vloggen så vill jag verkligen understryka lite extra att precis som på människor så ska man ju vara försiktig med diverse smittor. Så
Det syns ju inte i vloggarna, men jag har ju verkligen tvättat mina händer ordentligt. Både innan och efter, ska kunna göra det nu. Innan och efter att jag har träffat alla valpar då liksom. Och Lovis är ju fullt vaccinerad, jag Zelda också för den delen. Och igår så hade jag ju egentligen hundkurs, men jag gjorde då ett aktivt val och tog inte med mina hundar till brukningsklubben. För jag ville inte att de skulle råka få med sig någon typ av smitta därifrån. Så att man kan ju vara lite extra försiktig om man springer mellan en massa valpar så här. Det kanske inte är det vanligaste att man gör det. Det kanske är lite lyx här i Brunnby kan man säga. Nu tror jag faktiskt att vi avslutar vloggen här. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Hoppas ni tyckte det var kul och mysigt att se alla dessa valparna. Vad blev det? Totalt 13 valpar. Vi ses snart igen. Ha det så bra. Puss hej.